Oh. Kevin är där borta. Vi kastar snöboll på honom. Då springer fram. Vi kör. Fort! Ställ dig upp nu! Kevin? Lukas! Vad är det? Då dör Kevin! Nej, jag skulle bara kasta snö! Nej, jag skulle bara kasta snö! Vakna Kevin! Jag skulle bara kasta snöboll på honom! Vad är det, idiot? Tänk av honom med snön! Sådär! Nej! Förlåt, Kevin! Linus? Linus är inte här. Du och jag är här, men inte Linus. Han måste vara kvar där borta. Vad fan är han då? Vi springer tillbaka och kollar. Fan! Nej! Linus! Är det du Linus? Linus? Jag måste vända igen. Oh shit! Kevin Molin! Jag ska äta en skorpion. Åh, fy fan. Kevin Molin. Fan är du här? Jag dödade dig. Ja. Jag såg ner där. Vad vill du? Ingen oss. Ingen gör det. Gör så. Alltså, okej. Fattar du det? Va? Åh, nej! Okej, klappa Linus.